Ses över grön 2, taxar. Kapsel till Anna-Karin. Brytpunkt 3 är angiven som målpunkt. Fält kommer lätt i... CSR grön 2, kaffestart. Couple ready, CSR grön 2, kvitterar. Står över kapseln till Bertil Karin. Störkapseln är aktiv. Vi fortsätter enligt order. Sista grön 2, max släckt. Sista grön 2, passera Pony. Dessa grön 2 passerar brytpunkt 1. Vi går upp på zon 1 och förbereder att gå in mot brytpunkt 2.
C-säkerhund 2 är fensin. Allting i cockpit är inställt för anfall. Bränsleläget är fortsatt gott. Sista grön 2, passera bryspunkt 2 om 3. 2, 1. Sista grön 2, målpunkt är inom räckhåll 25 km. 15 km till fällning. Upptagning. Fällning om 3, 2, 1. Sista grön 2, fält, last, viker av. Grön 2, god verkan i målet. Vi är på väg till Farp Battle. Jag säger det igen. Tista grön 2, god verkan i målet. Vi återvänder till Farp Battle enligt ja. Farp Battle, detta är Cesar de Grön 2. Vi bryter över banan. Farpar till sista grön 2 via landningstillstånd.
Sista grann, två, reversator på. Sista grann, två, taxa till parkering. Sista grön 2 är av banan, förbered tåg och tuffa.